Stefanie Boberg, äntligen mål i landslaget. Ja, det var skönt att få klämma dit den. Hur kände du när det hände? Jag kände mest en lättnad, för jag hade så många mackor som jag fick igår av mina duktiga kamrater, så ja, det var mest en lättnad. Säger de Estland idag då? Jag tyckte att de var bättre än vad jag trodde faktiskt. De spelar ju man-man, så de gjorde det lite klurigt för oss ett tag, men där är andra då, syftar jag på. Men sen så tyckte jag det släppte igen i tredje, så ja, vi gjorde det bra. Vad var liksom nyckeln för att lösa det ni hade emot er andra? Att tänka lite smartare än bara springa och liksom, istället för att försöka springa runder, kanske bara ta ett kliv åt sidan och sen få en diagonal eller någonting och bara lägga in den. Hur är känslan just nu efter den här segern? Ja, det är skönt. Så nu laddar vi om till Tyskland imorgon. Malin Andreasson, en hel del poäng från dig idag. Ja, det blev lite poäng idag, så det var skönt. 17-1, så då är det inte så svårt att göra poäng. Vad var det för en match tycker du? Ja, alltså jag vet faktiskt inte vad Estland spelade för spel. För helt plötsligt så hade man en i faces som jagade en hela tiden. Så jag vet inte vad de gjorde, men de krigar väl på så gott de kan. Var det ingenting du hade mött tidigare? Nej, faktiskt inte. Men de gör väl sitt bästa, de är ju faktiskt inte så bra. Det var lite elakt sagt. Ja, siffrorna säger väl ganska mycket. Hur laddar ni om inför Tyskland imorgon idag? Ja, men det blir faktiskt en ganska spännande match tycker jag. De tror jag är tippade efter Polen, så det kanske blir lite mer kamp. Men vinna, det kommer vi göra. Kan vi förvänta oss lite poäng från dig då igen? Ja, det tycker jag väl. Det tycker väl ni med kanske. Ja. Åsa Tjusberg, ni vinner med 17-1 mot Estland. Vad säger du om matchen? Ja, det var väl en ganska lätt match så, men de gör ändå lite tufft för oss, vi möter man försvar, så det är en helt annan match än de andra matcherna. Så jag tycker vi gör en del snygga mål och rullar upp dem och visar att vi är det klart bättre laget. Och äntligen fick du göra mål. Hur kände du då? Det var jätteskönt faktiskt. Även om jag hade inte varit jätteledsen om jag hade åkt därifrån och inte gjort mål, så var det väldigt skönt att ha det gjort. Så när de har trillat in efter en för de andra debutanterna, så har man varit lite avundsjuk faktiskt. Vi hörde att ni hade fått lite hetsat igår mot Holland. Ja, då fick vi spela de sista tre minuterna, vi tre som inte hade gjort mål, spela forwards, tre backar. Så att, det kan man väl kalla för hets. Men ja, det var skönt att sätta med idag. Behövdes ingen hets idag? Nej, faktiskt inte. Den satt där den skulle. Ja, verkligen. Julia Larsson, ni gjorde en oerhört stark första period. Vad var det ni tänkte då? Eller varför spelade ni så bra då? Nej, men vi hade pratat ganska mycket innan matchen om att gå in och våga göra mycket och släppa loss. Och ja, men verkligen visa upp de skillsen alla har, alltså individuellt. Och det gör vi väldigt bra i första. Så att då känns det som att det rullar på väldigt enkelt. Och, ja, vi har både några enkla mål och en del snygga också. Så att, nej, men det var skönt, det var en bra start. Ja, för ni har ju faktiskt släppt 1-0 emot er, både mot Polen och mot Holland. Var det någonting man tänkte på? Nej, vi hade väl egentligen ambitionen att inte släppa in något mål alls. Så det var ju lite tråkigt att vi inte kunde hålla det. Men nej, imorgon får vi hålla nollan istället. Vad var det som hände i den andra då? Alltså, jag vet inte riktigt. Vi kände som vi gick ner i tempo. Vi blev lite bekväma och jobbade inte lika mycket med det som vi hade gjort i första. Och komma in i obekväma ytor och ta egna initiativ och ja, med de bitarna som vi hade pratat om mycket på träningen. Så att, då kändes det som att vi ja, som sagt, blev lite för bekväma och inte gjorde det vi skulle. Och då gav vi Estland lite mer boll. Så, men vi ryckte upp oss tredje igen, så det var skönt. Och för din egen del, tre kassar? Ja, det var skönt. Jag känner väl inte att jag har riktigt fått ut max här innan, så att det var skönt att få trycka dit några.